Ska jag då? Ja, kör du. Första året så får man en introduktion, framförallt i en kurs som heter då träningslära 1. Där jag, lite mer som håller den fysiska biten och lite mer teoretiska biten, samt även vår coach välkomnar dig. Och så går vi igenom lite vad som kommer hända under året. Att vi kommer att ha ett litet upplägg med att jag har en viss del av utbildningen och e-sportcoachen då har en viss del som är inriktad mer mot själva spelandet. Amen. Och sen lägger vi upp det att vissa veckor så är det e-sportcoachen som har sina lektioner med er som då väljer e-sport. Och där har man då genomgång av spelet, man får testa på det, man får feedback, han sätter ihop lag, han går igenom etiska regler för hur man uppför sig när man spelar. Bland annat Code of Conduct som ett regelverk. Hur man då ska uppföra sig mot sina medmänniskor på nätet och då man spelar med. Och vissa veckor så har man då teorilektioner med mig eller så har man fysisk träning. Där vi både har konditionsträning, yes. som Alfred inte tycker är så kul. Men vi har även annan träning såsom styrketräning på ett gym som vi brukar vara på. Efter då träningsschema som vi sätter upp individuellt. Så det är både då mycket teori men fysisk prestation varvat med e-sportande, för det är ju det ni vill liksom. Det är ju därför ni valt det, vi måste ju få in det också. Så. Exakt. Så det är mycket första året.